Ja, hej på dig. Välkommen till gitarrlektion nummer 5. Och det här med stämning hoppar jag över nu, för att du kan gå tillbaks till en tidigare lektion och stämma gitarren och sen komma tillbaks hit. Så spar vi lite tid. Vi kan bara ta ett E-mollackord för att kolla. Hur låter ditt E-mollackord? Så här låter mitt. Och jag har nyss stämt min gitarr jättenoga. Så det här är ett perfekt E-mollackord. Och låter din väldigt olika, så gå tillbaks till den tidigare eller få hjälp med att stämma eller så. Och det finns ju apparater som man kan ladda ner till telefon och sådana som man kan sätta så här som man ser. Så, men idag ska vi lära oss 5 nya toner. Och det är tonerna C, D, E, F och G. De låter så här. C, D, E, F, G. Och så, som du ser, så håller jag till här på gitarren. Det är alltså första bandet på B-strängen. Då får vi tonen C. Tredje bandet på samma sträng, då får vi tonen D. Lös E-sträng. Första bandet på E-strängen får vi tonen F. Och tredje bandet på E-strängen får vi tonen G. Så då har vi 5 toner. C, D, E, F, G. C, första fingret. D, tredje fingret. E, lös sträng. F, första fingret. Och G, tredje fingret. Fingersättningen är första fingret på B-strängen, första bandet, tredje fingret på samma sträng, fast tredje bandet, inget finger, tonen E, ljusa E-strängen, första fingret på första bandet på E-strängen och tredje fingret på E-strängens tredje band. Okej, då vill jag att du ritar ett papper på det här. Och då ritar du den här delen av gitarren så att du förstår vad du menar. Och så ritar du bokstaven C, bokstaven D, bokstaven E. Den ritar du då här, liksom utanför. Och F och G. C, första bandet på B-strängen, D, tredje bandet på samma sträng, E utanför, F, första bandet på E-strängen och G, tredje bandet på E-strängen. Och då ritar du 2 bilder. En med C, D, E, F, G. C, D, E, F, G. Och en med fingersättning. 1, 3, 0 kallar vi den då. 1, 3. Första fingret, tredje fingret. 0, inget finger. Första fingret och tredje fingret. Så. Och när du har ritat den bilden, då kan du stänga av mig. Och så kan du komma tillbaks. Så ska jag lära dig 3 stycken låtar med de här.
tonerna. Så du stoppar här och så övar du på de här tre tonerna, nej de här fem tonerna. Och du övar dem både C, D, E, F, G och baklänges G, F, E, D, C. Så. Då säger vi att nu har du haft en paus och du har ritat ditt papper och du har övat. Nu ska jag lära dig en liten melodi med de här tonerna. Och det här blir bara tre av de här tonerna. Det blir C, D och E. Och den melodin går så här. C, D, E. C, D, E. Tar du ditt papper igen och då kan du stänga av mig och komma tillbaks. Och då skriver du då C, D, E. Så en liten lucka. Och så C, D, E. Och så, jag måste byta rad här för att annars kommer jag ur bild liksom. Och så 4D. D, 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 C. C. Då har du den låten. Och så kan du öva på den. Och så kommer du tillbaks. Och så spelar vi den låten tillsammans. Nu kan du den låten. Nu har du ritat och övat. Och nu är du tillbaks. Och nu kan du den låten. Och då, när vi spelar tillsammans, så måste vi ju räkna. Och sen spela lika fort som vi har räknat. Så att nu gäller det att vi är med båda två här. Och så spelar vi den här låten. Och då gör jag lite mer än dig. Men du spelar precis som du har övat. Är du med? 1, 2, 3, 4. Rita igen. Du har ju det här pappret med de här två gitarrbilderna, tonerna, tonernas namn och fingersättning. C, D, E, F, G, G, F, E, D, C. Eller 1, 3, 0, 1, 3, 3, 1, 0, 3, 1. Och så har du låt nummer 1. Nu ska vi ta låt nummer 2. Och det är samma tre toner. Men de går åt andra hållet. Så då skriver du E, D, C och en liten lucka. E, D, C och så D, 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 E, nej va? E, nej. Nu säger jag fel. Jag måste... Ibland får det väl bli fel. E, D, C. E, D, C. C, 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 C. D, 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 D. E, D, C. Att det blev fel, det var nog för att jag försökte mig på. För att när jag sitter här så måste jag skriva spegelskrift. För att det ska se riktigt ut för dig. Och det blev lite för svårt. Men den här låten, låt nummer 2. E, D, C. E, D, C. C, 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 C. D, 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 D. E, D, C. Så, nu har du skrivit upp det. Då kan du
då kan du stänga av mig och öva på låt nummer 2. Och hej, har du kommit tillbaks? Vad bra. Då ska vi spela låt nummer 2. Och då som vanligt så gör jag lite mer, men du gör precis det du har övat på. Och nej, ja. Nu tror jag att jag blev lite ologisk. Låt nummer 2 går ju så här då. E, B, C. E, B, C. C, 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 C. D, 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 D. E, D, C. Och nu ska vi spela tillsammans. Och då måste vi räkna till 4. Och 1, 2, 3, 4. Stänga av mig igen och nej, inte nu, utan efter att jag har förklarat. Låt nummer 3, då innehåller den alla 5 toner. Den går så här: C, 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 E, D, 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 F, E, E, D, D, C. Ditt papper igen och så skriver du låt nummer 3 och så skriver du C, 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 E, D, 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 F, E, E, D, D, C, E, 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 G, F, D, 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 F, E, C, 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 E, D, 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 F, E, E, D, D, C. Om du har plats så skriver du liksom C, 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 D, nej, C, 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 E, D, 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 F, E, E, D, D, C och en rad. Och sen E, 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 G, F, D, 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 F, E. Och sen på en ny rad C, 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 E, D, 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 F, E, E, D, D, C. Då kommer du upptäcka att rad 1 och rad 3 är exakt likadan. Så det är bara mittenraden som skiljer sig. Så, och du känner dig igen den här, det är ju björnen sover eller gubben Noah. C, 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 E, D, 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 F, E, E, D, D, C. E, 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 D, F, D, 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 F, E. C, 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 E, D, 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 F, E, E, D, D, C. Och se till att du håller fingersättningen. Första fingret sköter första bandet. Tredje fingret sköter tredje bandet. Tonerna C, D, E, F, G. G, F, E, D, C. Och nu kan du ta paus och öva. Och så komma tillbaks. Och nu kommer du tillbaks. Och nu ska vi spela tillsammans. Jag får be om ursäkt att det blir lite rörigt. Men alltså, ja. Du kan ju stänga av och komma tillbaks hur många gånger som helst.
Det är det som är bra med det här. Då ska vi spela tillsammans och jag, som vanligt så gör jag lite mer. Och du gör precis som du har övat. Och så räknar vi tillsammans. Ja. En, två, tre, fyra. Tack för idag. Slut för idag.